5 4 3 2 1 kör. Höger 4 plus, vänster 2 plus, sen inom 80. Vänster 5 minus, krön i höger 4 plus, ner 60. Vänster 1 i väg, själv 60. Höger 4 minus, nyper något, 50. Lång krön, 50. Vänster 3, 40. Krön 40. Krön till öppen höger 1 i väg, själv asfalt. Öppen höger 1 i väg, själv asfalt. 30. Vänster 5 minus över krön, grus 50, höger 5 minus 60, vänster 5 50, höger 2 minus halvlång i väg, själv 40, vänster 4 plus krön, höger 4 plus 100, krön, vänster 4 plus lång 100, höger 3 plus, vänster 2 minus. Höger 3 plus, varning, vänster 2 minus. Höger 5 minus, 50. Vänster 2 plus, öppnar lång till höger 2 plus, 50. Höger 2 plus, och så 50, och så höger 2 plus igen, 40. Vänster 4 minus över krön, 100. Pass, vänster 2 minus, halvlång, dejk utom, 80, dejk utom. Höger 5 minus, nyper 4 plus över krön, 80. Vänster 3 halvlång, 50. Höger 4 minus, 100. Höger 4, nyper 3 minus. Till vänster 3 minus över krön, 50. Vänster 4 minus asfalt, höger 2 grus, 80. Höger 4, 40. Vänster 4 plus, 100. Vänster 1 i väg, själv 150. Vänster 4 plus, halvlång, 80. Vänster 2 plus, lång asfalt, 40. Vänster 2 plus, lång asfalt, 40. Höger 3, grus, 80. Vänster 1 i väg, själv, 100. Krön 40, varning, lyft, 250. Krön, höger 2 plus, till varning, öppen vänster 1 över krön, till öppen höger 1. Öppen vänster 1 över krön, till öppen höger 1, 40. Höger 3 plus, 30. Vänster 4 över sprätet, 150. Vänster 4 plus, pass, höger 2 till vänster 2 minus. Höger 2 pass till vänster 2 minus. Höger 3 minus i väg, själv 40. Höger 4 plus över krön, 40. Öppen vänster 1, hinder inner till hörmål höger i väg, själv. Till hörmål höger, 50. Höger. Höger 3 plus, 200. Vänster 4 plus i väg, själv, nyper 3 minus till vänster 2 plus i väg, själv. Till vänster 2, 60. Här. Höger 5 minus till krön, öppen hörnål höger, hinder inner i väg, själv. Höger 4 minus, 80. Vänster 2 minus, 40. Krön
Krön till vänster, 3 plus över Krön, halvlång, höger 3 plus, 30, mål, vänster 5 minus, höger 2 minus. Yep.